Idag ska vi prata om en svensk fikaklassiker, nämligen syltgrottorna. Ni vet så här, syltgrottor, så här, hallongrottor eller vilken sylt man nu har i dem. Det är någonting som finns på alla fikabord sedan urminnes tider. Och de är inte så svåra att göra egentligen, men det går att lyfta dem till nya höjder. Jag håller på att testa mig fram till ett recept som jag har känt skulle vara lite mer rustikt i smaken. Jag är ute efter lite mer så här djup och att det ska vara en tydligare rostad ton. Och var det någonting då som jag hade i ganska kvickt så var det skrädmjöl. Det här är då alltså rostat havremjöl. Det går ju att köpa runt om hela landet. Just det här råkar vara från Stöpaforskvarn i... Stöpafors då antagligen. Och det är jättegott. Alltså just att det har den här rostade smaken. Det går att ha ner i mängder med olika varianter. Kakor, de gör ju gröt med det. Ja, det finns massvis med tillämpningsområden. Men just i de här kakorna så blir det gudabenådat. Och sen för att få dem lite extra frasiga så har jag bytt ut en del av smöret mot ister istället. Britten är duktiga på att ha i lard i sina pajskal. Och det går att ha i det i alla former av kakor. För att få dem lite så här... Ja, de blir ännu mörare i texturen. Och... Ja, de här är helt ljuvliga. Det är inte svårt att lyckas med de här och du kanske tycker så här, gud vad bökigt, jag ska behöva gå och köpa så här skrädmjöl och ister, hur ofta använder jag det annars? Men testa en gång, du kommer inte ångra dig. Det här är, de här blir så vansinnigt goda och så här gör jag dem. Först har vi en skål, lämplig modell. Det här råkar bli en salladskål, men ja. 200 gram vetemjöl, svenskt vanligt vetemjöl. 50 gram skrädmjöl, ett halvt kryddmått salt, a pinch. Rör vi runt det här så vi blandar allt. Och sen har vi 50 gram ister, rumstempererat, så att det är lätt att arbeta med. Och så har vi 100 gram smör, också rumstempererat. Och så har vi 100 gram vanligt strösocker. Och sen arbetar vi ihop den här degen. Man får liksom nypa ihop smör och mjöl och ister. Och sockret, det blandas ju med bara farten. Ser ni, nu börjar det nästan se liksom lite sandig ut. Då tillsätter vi ett uppvispat ägg, också rumstempererat. Och så knådar vi ihop det här till en jämn och fin deg. Men inte för länge, den ska precis liksom gå ihop sig och bli jämn. Och sen är den klar. Sådär va, klibbar inte fast enormt mycket. Inga klumpar, perfekt. All right. Om vi vill kunna göra om den här kakorna gång efter annan, då måste vi veta hur mycket deg är det i varje kaka. Och jag har testat en massa olika och 30 gram är det bästa. Nu var den där 29. Sådär. Och det kan ju tyckas vara hysteriskt att hålla på och väga varje degklutt. Men om vi nu ska göra dem så att de blir likadana varje gång och man vet att de blir perfekta, då är det 30 gram som gäller. 31 gram. Men Johan, det här är ju riktigt bra. Och sen här då? Plåt, bakplåtspapper och så sätter vi ut de här, ungefär 4 i bredd brukar vara lagom, 3 rader, vad är, så jag har varit 12 stycken, amen gud, perfekt. Och sen tar man bara tummen och så trycker man rätt ner så här, nästan ända ner. Då bildas det här lilla hålet i vilket vi ska ha sylt. Och samtidigt så trycks kakan ut och får sin liksom karaktäristiska form. Och sen har vi sylt. Hallonsylt, en klassiker. Och sen då, eftersom att vi är i Sälen och det är hjortronsäsong. Hjortronsylt, nykokt. Det blir fantastiskt gott. Nu åker de här in i ugnen. Ungefär en kvart 20 minuter, 200 grader, mitt i ugnen. De ska få ordentligt med färg, men de får absolut inte bli brända. Okej, kolla på det här nu. Kolla vilken fin färg de har fått. Nu är det bara det svåraste som återstår och det är att inte slänga sig över de här förrän de har fått svalna. Och de är ju som godast att äta när de precis har svalnat och de ska vara liksom alldeles nygräddade. All right, nu tar vi testa en sån här. Riktigt ordentlig rostad doft. Mm. Man känner verkligen liksom vad skrädmjölet, hur det påverkar den. Nu tar vi en tugga. Otroligt frasig och fin. Och gud som smak. Se till att den får färg, inte blir bränd. Gorgeous. Tyckte det var kul, vi ser mera svenska kakklassiker. Tryck gärna på like. Har du några förslag på andra så här, ja, farmorskakor? Skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det, för vi är snart tillbaka härifrån med en ny film.